Porsche-folket försöker sätta någon slags stolthet i att de bara förfinar sin 911, så hyllar inte Corvette då alls med att de verkligen tar 7 mila kliv. C7 som vi kör nu är så oerhört mycket bättre än C6, mycket mer up to date. Framförallt mycket aerodynamik har man blivit väldigt mycket bättre på och faktiskt har tagit hjälp av att man har varit väldigt duktig med C6, alltså föregående generation, på bana och banracing. Det märks också när man kör C7 här på Knutstorp att ett helt annat grepp. Oerhört förtroendegivande bromsar också. Men och såklart sitt gamla arv då, att man har fantastiska V8 som brölar på här när vi drar på långa raka. Och såklart också manuell låda. Men nu är det då 7-växlad manuell låda. Och det har ju Porsche också, men det är någonting vi kanske börjar få vänja oss vid. Och det är ju mer coasting, när det bara liksom glider omkring då på 7an. Medan de andra växlarna är otroligt tätt, ligger väldigt tätt här. Så att lådan får också verkligen högsta betyg. Liksom då känsla i bromsarna och pedalen också. Så jag ska försöka fortsätta här och njuta av nya C7. Och får du chansen att provköra, så ta den verkligen. För Corvette, nu är de uppe och leker med de tyska tillverkarna och italienska också för den delen.